Okej, nu kör vi! Men just nu på ett fall också! Gick det bra? Ja, ja. Oj, jättel! Nej, men oj. Fredriks revben är inte riktigt 100% läkt. Han har lite ont. Ett glatt gäng som... Oj, vi trillar dem där. Gick det bra? Jag tror att det gick bra. Oj. Gick det bra? Nej, det gick inte så bra.